Jag tror att det är bullshit. För först bansonerade de ut att Elin Rubensson, nej, hennes skada i låret det håller bort, henne borta hela den här damalsvenska säsongen. Och Sen så flaggar man för att hon nog absolut kommer vara med i truppen till söndag och kommer eventuellt finnas tillgänglig. Det är skitsnack. Men det är smart. Jag tycker om det. Men jag tror absolut att hon kommer inte att spela. Jag tror att det är bullshit. Det är för att försöka sika Bayern att försöka förbereda sig på att ha henne på plan. Båda vet ju vilken liksom, enorm fördel och vilken skillnad hon kan göra på planen.